Nej men tjenare, tjenare, jag är tillbaka igen. Och jag ska börja med en ny serie då, för många av er har saknat Black Ops 1 och 2. Zombies alltså snackar jag om då. Och ja, det är många av er som skriver liksom bara kör zombies, kör Black Ops 2 zombies och massa sånt där. Så jag kände så här, jag ska köra en ny serie där jag ska köra alla Black Ops 1-banor, alla Black Ops 2-banor på zombies. Och vi ska bara köra som helt vanligt och bara försöka överleva. Så får vi se hur långt vi kommer och vi ska använda strategierna som jag brukar använda på alla banor. Men jag hoppas att den här serien blir bra och jag tänkte också säga det att jag vill att ni ska skriva typ förslag på vad jag kan göra på zombies. Skriv ner i kommentarerna, alltså ett förslag på vad jag kan göra på zombies. Därför det är väldigt svårt att komma på nu när jag ska spela in på YouTube, vad jag ska ha ut för zombie-videoklipp till er. Så ja, så skriv i kommentarerna vad ni tycker att jag ska göra på zombies. Men jag ska inte snacka mycket mer, så vi går direkt till videoklippet här. Så ni får ha det så kul. Tjena, tjena, då fortsätter vi då. Och vi börjar med Nachtenomtaten. Jag sa ju där att det är Black Ops 1 och Black Ops 2-banorna vi kör. Alltså, tekniskt sett så är det World at War-banorna också. För jag har World at War-banorna på Black Ops 1. Men ja, i alla fall, vi kör. Ja, i alla fall, vi kör. Vad heter det? Vad heter banan? Vad fan heter den? Fan, det går ju inte att glömma. Jo, men jag är helt borta nu. Men banan heter... Jag sa ju det förut, men nu är jag helt borta. Så helt borta i huvudet. Det händer ibland att... Nej, men banan heter... Nachtenomtaten. Natten av de odöda på tyska, alltså. Den här banan är ett tyskt namn. För att de är i Tyskland. Tror jag har det de. Tror jag. Eller? Kanske det är i Tyskland. Men i alla fall. Jag är jävligt trött idag måste jag säga. Jag la mig klockan 3 och sen skulle jag upp och jobba tidigt. Eller tidigt och tidigt. Klockan 11. Så jag var jävligt trött idag. Och jag typ jobbade ihjäl mig. Så. Ifall jag blir tyst ibland och inte är lika pratsam som vanligt. Så. Kan det vara för att jag är trött och inte orkar prata och jag glömmer kanske bort att prata då. Men... Man måste ju ut med videoklipp till er liksom, så... Jag offrar mig. Nej, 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 nej. Faktiskt, jag har inte berättat det för er. Vet ni... Eller, vet ni, alltså... Vissa av er vet nog inte vad det är, eller ganska många tror inte jag vet vad det är. Jag hade tänkt att börja köra custom zombies på World at War. Alltså Call of Duty World at War. Därför där kan det varit killar som har gjort sina egna zombiebanor. Och jag har börjat kört mycket så här custom maps eller man ska säga. Och kört lite zombies på det. Och det är jävligt roligt för det är så här nya banor hela tiden som man aldrig kört. Och banorna är jävligt bra gjorda ändå, även fast det är helt vanliga personer som har gjort en custom map-bana. Men jag hade tänkt att börja köra sådana banor och kanske lägga ut på YouTube, därför det är jävligt kul här. Det är som vanlig zombies typ kan man säga. Och det är ju vanlig zombies med perks och allting. Det är bara att det är någon random människa som gjort banan. Och... Jag tänkte i alla fall börja med det, men jag måste skaffa ett bättre grafikkort tror jag. För mitt är inte världens bästa direkt. Fyller jag år om en månad ungefär, fyller jag 16 år och jag har 3000, så jag har nog råd med ett grafikkort. Så det blir nog köpt när som helst. Ska i alla fall snabba mig med det. Men, inget mer snack om det. Jag tycker det är så fail att det finns en perk på den här banan och det är Mule Kick. Den är så jävla ful.
Nej, men Mule Kick, den enda perken, det känns så CP. Så det finns ingen Quick Ride, det finns ingen Juggernog, så om jag blir downad, om jag blir nedslagen av en zombies eller en zombie, så kommer jag dö och gamet är över och den här videoklippet är över. Så det är ju lite synd. Fan vad jag pratar på ändå. Får börja klia på ryggen också. Klia på ryggen. Ska vi se här. Kamsi zombie. Ska kniva dig hela natten lång, hela natten lång. Ska jag kniva dig hela natten lång, hela natten lång. Natten lång, nej. Vi springer vidare. Jag måste säga att det känns helt CP och köra med Xbox 360-kontrollen, för jag brukar ju köra med, vad heter det, Xbox One-kontrollen. Så det känns helt jävla safe. Alltså, när ni skaffar Xbox One och ni har Xbox 360, då ska ni testa och byta kontroll. Ni kommer bara, what the fuck? För jag tycker det är helt CP att byta mellan Xbox One och Xbox 360-kontrollen. De är så olika varandra. Olika känslor i kontrollerna. Jag måste säga att Xbox One-kontrollen är så mycket skönare än 360-kontrollen. 360-kontrollen blir så jävla svettig. Så, det är, alltså den här banan är så jävla liten. Första zombiebanan som någonsin gjordes, den är så jävla äckligt liten. Jag ska visa er var vi ska stå och campa. Det ska ni få se snart. Men det känns nice att vara tillbaka med zombies. Alltså, senaste zombies jag körde och la ut på YouTube, det var Nuketown någonting jag gjorde. Jag kommer inte ens ihåg vad jag gjorde, men Nuketown någonting gjorde jag. Och det var ett tag sedan. Men nu ska vi köra igenom alla banor. På alla zombiebanor och bara köra helt normalt. Så får vi se hur det går. Yeah, buddy. Kan vi öppna här? Nah, jävla skitvapen man får. Det är här vi ska stå och bara stå här och campa och skjuta sönder zombies och leka runt liksom. Så det är det här lilla hörnet här. Ska vi stå här och bara woo! Så vi kommer pona ut allihopa. Ska vi se här. Jag körde lite på den här banan innan jag började spela in. För jag måste vara lite beredd på zombies så att jag inte bara hoppar in och jag är otränad och allting. Så hoppade in nu och har kört en match. Ska vi se här. Vad alla zombies är. Den här, vad heter den, ballistic knife är så jävla nice. Jag går bara runt och knivar alla. Även fast jag riskerar skitmycket att dö då, men det är lugnt, det är lugnt. Jaha, får man nuke. Det var jävligt roligt, jävla roligt alltså. Skratta igen, nej. Nej, Treyarch, jag skrattar då fan inte ihjäl mig. Så får jag skitvapen ur boxen. Jag fick en jävla, jag kommer inte ihåg vad den heter. Det var så länge sedan jag hade de här vapnen ens. Fan, alltså ballistic knife vet jag att jag har det i alla fall. Nu ska vi säga här. Kommer vi få någon bra vapen? Nej, en jävla pyton. En pyton. En jävla pyton. Är de så taskiga att ge mig den? Okej, den är jävligt bra. Den dödar dem på ett skott, men I need a better weapon. Och jävlar. Shit, ballistic knife klarar inte zombiesen här längre. Får vi börja använda famas. Oh, max ammo. Det var ju nice. Du, jag behöver den där dubbelpointen. Jävlar vad en crawler där. Vad fan är han här? Jävlar vad rädd jag blev.
Hela jag ska åka till, jag trodde jag skulle bli downad där. Skulle varit pinsamt om jag blev downad där också. Av en crawler. En liten, liten crawler. Jag tycker en crawler, de borde göra 3 slag innan man blir downad. För de är ändå så jävla dåliga. Jag fick ju för fan max ammo precis. Fan är det här? Ska vi se här. Så ska vi försöka göra den till crawler, den sista zombien. Eller något sånt. Han kan inte vara den sista va? Nej. Det är en stackare till någonstans. Där har vi han. Duktig pojk. Ska jag köpa lite box då?